Handels- och administrationsprogrammet passar dig som är intresserad av service och försäljning och som gillar att möta och hjälpa andra människor. Här får du en yrkesexamen som säljare och rustar dig för att gå direkt ut i arbetslivet. Eller att läsa vidare om du har valt att läsa in en högskolebehörighet. Hos oss på Gymnasium Skövde har programmet en inriktning som heter Handel och service. Här blandar du teori med praktik och lär dig handels- och servicebranschen från grunden. Både när det gäller fysiska butiker, näthandel och andra former av försäljning. Du jobbar med marknadsföring, försäljning och ekonomi, kommunikation och kundbemötande och lär dig näthandel och att bygga egna webbutiker. Dessutom får du starta och driva eget UF-företag. Din APL, alltså praktik, är en annan jätteviktig del av utbildningen. Här får du gott om tid att testa dina teoretiska kunskaper ute i verkligheten. Hos oss hänger din APL dessutom ihop med 3 gymnasiekurser. I de kurserna är din praktikhandledare med och bedömer din insats. Det gör att din praktiktid blir extra värdefull och att du blir ännu mer attraktiv på arbetsmarknaden. Välkommen till oss på Handels- och administrationsprogrammet.